De står inför. 20 supporters, 10 000 smålänningar. Det var kallt på Värnsvallen i Växjö, men det var en härlig inramning ikväll. Öster tillbaka i fotbollsallsvenskan. Kim Källström tillbaka i en allsvensk premiär. Han har gjort mål i en allsvensk premiär 3 år i rad. Och han fick ganska snart huvudrollen, även om han först försökte att hitta Johan Elmander. Öster i röda tröjor hade ganska stor respekt i början. Och Källström, han var målsugen. Första skottet utanför. Nästa attack från Djurgården, Källström på nytt. Nu blir det mer och mer att göra för Björn Stringheim, Östers målvakt. Österrespekten avtar något, men attackerna från Djurgården tilltar. Och här blir det straff. Martin Ingvarsson domare, en duell mellan Patrik Eriksson Olsson och Atiba Hutchinson. Källström slog straffen snabbt, 1-0 till Djurgården efter 18 minuters spel. Kim Källström. Jag vet inte, jag fick alldeles fel håll och lade in den andra. Ni dominerar kraftigt, det märker du. Ja, det känns som vi har det, och jag tycker att de slår bort rätt mycket passningar från ingen backlinje, så vi kan på det stora hela kontrollera det. Djurgårdsdominansen tilltar redan före halvtid. Källström är inblandad, Andreas Johansson och Babi Stefanidis likaså. Minuten senare, Källström, frispark. Han är bra på det också. Källström är dominant redan i den första halvleken. Öster har problem, laget trycks tillbaka och Djurgården kommer gång på gång. Elmander och nya skott mot Stringheim. Djurgården på nytt. Fina samarbeten, stor rörlighet, positionsbyten och dessutom 2-0. Självmål. Kaspar Gorks. Jag kan skjuta, så jag går ut och täcker skott. Sen gör vi ett självmål där. Östers första allsvenska mål i år, alltså ett självmål. Men Östers anfall kommer i alla fall strax före halvtid med avslutningar i straffområdet. Ett par nickar. Men Andreas Isaksson har inte några stora problem i 2-0 efter första halvlek. En stor omställning från Superettan till Allsvenskan. Det visste vi om också. Nu möter vi svenska mästarna och de är duktiga. Ja, de är duktiga också i den andra halvleken. Samuel Vova har ett bra skott. Och han laddar. Och det är en riktig stänkare. 51 minuter in i matchen. 3-0 till Djurgården. Samuel Vova. Får skapa en del. Men antingen målchanserna är lite för... Eller så är det Isaksson som stoppar ett östermål. Han gör det ett par tillfällen. Djurgården byter in Makondele. Och här kommer han. Och här kommer det fjärde målet. Makondele. Och på mållinjen Johan Elmander. Djurgården vinner med 4-0. Det var klassskillnad. Vilken start. Och serieledning. Ja, det blir lite bättre än så. Vi behövde göra 4 ord, men det var inte det som var moroten. Moroten var att få en bra start och gott självförtroende inför fortsättningen. Djurgården är bra. Kim Källström är ännu bättre än förra året. Djurgårdssupportrarna kan se framtiden an med tillförsikt. Liverpool var här. Är du intresserad? Om de är så är det klart jag är intresserad. Nej, nu? I sommar? Ja, till hösten? Jag vet inte. Vi får se. Det är alltid intressant och det är väldigt smickrande att de kommer hit. Men... Liverpool kommer säkert tillbaka. Öster också kanske, men det dröjer ett tag.